Ja, som vanligt så här på torsdagar, naturgräset, Linda F för Fastighetsteknik Arena är det fullt ös. Och vi har ju knattarna 6 år som precis har kommit igång här. Och här har vi en av ledarna, vad heter du? Jag heter Frida. Efternamn? Johansson. Och du har en son här som spelar? Ja, Arvid Odell spelar här. Och du går in som ledare här, ja? Inga betänkligheter kring det? Nej, men det är roligt. Ja. Vad är det som gör att du går in? Jag tycker att det är kul med fotboll. Och sen tycker jag att det är roligt att få vara med Arvid, hans kompisar. Ja, så får man har du spelat fotboll själv innan, eller? Ja, det har jag gjort. Det, har det gjort, var ja. Många år sedan. Det var många år sedan, ja. Och vara ledare då, hur har det varit nu de här första gångerna? För det är första gången du är som ledare här i Linde och som fotboll. Då. Ja. Vad säger du om det hela? Nej, men det är kul. Det är roligt. Fler borde testa. Vi behöver fler ledare. Men det är roligt. Det är jättekul. Ja. Vad är tjusningen tycker du framförallt som du känner nu? Ja, men det är kul att lära känna min barns kompisar framförallt. Liksom. Och sen att se dem ha roligt och lära sig och utvecklas. Ja. Så det är kul. Känner du att det är svårt på något sätt? Du har ju spelat fotboll i sig. Men alltså är det utmaningar och så finns det kanske? Ja, det är klart att det finns utmaningar. Men utmaningarna är ju också en spännande. Alltså det är roligt med utmaningar. Men, och hur har du blivit mottagen tycker du av föreningen här? Då? Har du fått stödet? Ja, absolut. Det finns ju en tydlig instruktion hur vi ska göra. Så det finns en jättetydlig plan. Så det är väldigt lätt att vara ledare här i Linde FF. Så du kommer fortsätta här nu alltså? Ja, det tänker jag. I alla fall ett tag till. Härligt. Vi tackar för din hjälp och stöd. Och lycka till framöver. Ja, tack så bra.